Hej och varmt välkomna ska ni vara till Boden Next Talks, programserien där vi djupdyker i den gröna industri och samhällsomställningen som sker här och nu. Vi brukar prata om det smarta gröna och det handlar ganska mycket om ekologisk, ekonomisk och social hållbarhet kopplat till innovation och ny teknik. Grunden till hela den här samhällsomställningen, den bottnar sig ju egentligen i H2 Green Steels etablering här i Boden som både bjuder på stora utmaningar och möjligheter för Boden som plats. Och med mig här idag för att prata om det här så har jag ingen mindre än Henrik Henriksson som är vd på H2 Green Steel. Hejsan, varmt välkommen! Tack så mycket! Kul att ha dig här! Ja, det samma. kul att vara här. Hur är läget med dig idag? Jo, det är bra. Det är, det. det är full fart på många fronter, så det är en jättespännande tid. Men Det är kul att få spendera dagen här i Boden. Massa spännande möte och ja, kul att prata med dig. Ja, det är mycket som händer här idag. Eh, ni ska ju alltså bygga en integrerad anläggning för storskalig produktion av fossilfritt grönt stål mm. eh, genom vätgasreduktion här på Boden Industrial Park. Men skulle du kunna berätta för mig vad som är grunden i ert bolag? Vad, är, vad vill ni och varför gör ni det här? Ja, vi kallar ju oss själva för att vi är ett, ett eh... Ett, ett bolag som har egentligen ett, ett, en syftestrivet alltså purpose driven bolag. Ett, ett, ett bolag som byggs för att egentligen möta ett antal olika stakeholders behov. Mm. Kanske inte det klassiska man har med ett bolag, att man tänker på sina kunder, sina medarbetare och, och investerare, utan förutom de tre stakerna så tar vi då ett stort ansvar för att, att tänka att, att samhället är en utav stakeholders och även, även planeten. Mm. Så vi ser liksom som de här fem står framför oss som, som, som juryn egentligen och ska bedöma vår, vår insats och det vi lämnar efter oss. Eh, och då pratar vi om att vi är ett green impact bolag eh, och eh, då vill vi ge oss på de sektorerna i världen som är egentligen svårast att ställa om. Och då brukar man prata om något som heter hard to abate, alltså svåra att ställa om. Eh, och då finns bland annat stålet, är. det finns transporter, jordbruket brukar nämnas och även till exempel cement. Så det är något som också berörs i Parisavtalet, man pratar om de här sektorerna specifikt. Stålet då står för kanske 8-10% av världens CO2-utsläpp så det är en riktig bov kan man säga mm. och därför börjar vi med den. Men ambitionen är ju att bygga ett bolag som som ska liksom använda storskalig vätgasproduktion, grön vätgasproduktion, för att då kunna ställa om de här olika industrierna. Men vi börjar med stål och vi börjar i Boden för att visa att det är möjligt. Och då behöver vi bygga en helt integrerad värdekedja. Tre plattformar, grön vätgasproduktion, egen produktion av grönt järn och sen grönt stål och visar liksom att det här är möjligt, visa att det finns kunder som är beredda att betala för det här, som vi köpa det, som efterfrågar produkten idag, att det är tekniskt möjligt, att det går att göra det ganska snabbt, men också att, att det går att finansiera ett sånt här stort projekt, alltså att det finns någon som är beredd att satsa pengar på det. Mm. Har vi gjort det, då tror vi att vi kan vara en kraft att, att ställa om hela industrin. Mm. Och det kan man väl säga är slutklämmen på, på din fråga. Liksom det, det, det vi vill göra det är att vara en förebild. Kanske inte en disruptor för vi tycker det låter som att man försöker förstöra det som redan finns utan snarare en, en, en möjliggörare att visa kolla här ni som redan finns i den här industrin. Så här kan vi göra, ställa mm. om, häng på. Eh, nu, nu förändrar vi inte bara ett bolag utan en hel industri. Mm. Och i den omställningen så är vätgasen viktig då? Ja. Mm. Det är nyckeln kan man säga utifrån och, då, och vad behöver man då för att kunna göra det? Du behöver tillgång till förnyelsebar energi eh, till, till, eh, i stora mängder men, men också till ett konkurrenskraftigt pris mm. över lång tid. Och eh, du behöver tillgång till bra infrastruktur så du får fram kraften till den platsen där det finns. Eh, du behöver också kompetens. Eh, och, eh, inte bara hårdvarukompetens och processkompetens eh, utan väldigt mycket mjukvara också utifrån att optimera de här produktionsteknikerna som fortfarande är ganska outvecklad. Eh, alltså, Storskalig vätgasproduktion har vi inte hållit på med så länge. Mm. Det är inte som förbränningsmotorer eller life science utan det är en ny industri och då finns det väldigt mycket waste kan man säga. Eh, mycket slöseri i, i de här flödena och, och i de här processerna som via då digitalisering och, och mjukvara man kan plocka bort. Mm. Eh, så att, och då ser vi att de förutsättningar finns i Boden. Eh, bland de bästa i världen eh, att göra det här och att eh, det är då eh, tillsammans med då det fantastiska mottagandet vi har fått och viljan från kommunen och viljan från regionen att verkligen eh, att vi ska få det här till att hända. Eh, gör det här till den perfekta platsen att då bygga eh, Europas största, kanske till och med världens största elektrolysörpark. För att då skala upp det här med olika produktionstekniker, med olika typer av mjukvarulösningar, med lagringslösningar som, som alla är optimerade då för vår produktion av järn och stål. Men som i säng egentligen kan använda är, liksom, det här kan vi faktiskt använda för andra industrier också så småningom. Mm. Eh, men nu måste vi först liksom lyckas och, och komma igång med produktionen i, i Boden så för det liksom blir en, en vidare resa sen hur vi använder den kunskapen till andra industrier. Mm. Mm. Du har ju skrivit böcker om eh, hållbart ledarskap, alltså mm. både eh, en sustainability leadership men också en kurs i kursen. Mm, just det. Mm. Va, vad har du för budskap till andra ledare i, på en sån här hållbarhetsresa? Ja, det är väl att eh... Jag tror att det finns inget tvivel nu om, om man lyssnar på science och, och på fakta att, att eh, vi håller på att, att eh, förstöra vår planet eh, och att det är den största utmaningen som mänskligheten står inför även om det nu kortsiktigt finns andra hemskheter i världen men, men det här är liksom den långsiktiga utmaning mänskligheten har och då tycker jag att vi som företagsledare har eh, ett stort ansvar att ta. Eh, jag tror det är att, att eh, någonstans av de hundra största organisationerna i världen som inkluderar länder då så är 70 av de 100 är företag. Så att impacten som företagsledare att, att, att driva en omställning och då som vi var inne på tidigare inte bara ta ambitionen att ställa om ditt eget bolag. Det tycker jag det är liksom det är liksom bara hygienfaktorn. Mm. Ställ om ditt bolag till att din produktion, ditt footprint, dina produkter, dina tjänster blir hållbara. Det är liksom basis, men du ska också ta ansvar för att försöka ställa om hela din industri. Uppmana till samarbete eller utmana gammal teknik eller gamla metoder och på så sätt liksom lämna ett större avtryck. Mm. Det var det jag försökte göra när jag var på Scania och det är det vi försöker göra nu här med Auto Green Steel. Så det är väl den uppmaningen jag har att ta det ansvaret och tänka på sin legacy. Legacy inte bara för dig som individ utan, utan, utan även för bolaget. Jag är övertygad om att om du ställer om ditt bolag till att bli hållbart då bygger du också ett mer lönsamt, långsiktigt, framgångsrikt bolag. Mm. Och gör du inte resan då, då har du problem. För att ställer du inte om ditt bolag så kommer förr eller senare du står där och ingen vill då köpa dina produkter och tjänster om de är inte är hållbara. Ingen kommer vilja investera i dig som bolag om det är inte är hållbart. Och framförallt ingen kommer vilja jobba för dig. Mm. Men hur, hur snabbt går den förändringen har du, har du sett? Jag, jag tror den, är, den händer här och nu. Mm. Det gör den. Och beroende lite grann på vilken sektor det är så kommer det att gå och vilken industri så kommer det att gå olika fort. Men, men det, det händer nu och jag tror många industrier så har liksom tåget nästan redan gått. Ta, ta till exempel personbilar, fordonsindustri, elektrifiering därifrån, från traditionella förbränningsmetoder. Eh, det är en sån förändring som, som redan har... Liksom, du måste ha tagit rätt beslut redan i ett företag. När det gäller stålet så tror jag det händer nu också. Eh, när det gäller cementen så kanske det ligger lite längre fram. Eh, aluminium är förmodligen nu också. Så tittar man på de här hard to bait sectors så, så är det det är nu under detta årtionde skulle jag säga så som du måste som företagsledare positionera om ditt bolag. Eh, och Du måste göra det på riktigt, det kan inte bara sätta upp liksom planscher och, och, och göra någon pressrelease utan folk i bolaget, människorna i bolaget måste känna att det är på riktigt. Eh, och Det är väl det bland annat då den här eh, boken handlar om, liksom hur bygger du in det i DNA i organisationen? Eh, så att det inte det är bara en reklamkampanj eller en aktivitet eller ett projekt utan det måste liksom sitta i själen. Mm. Eh, och där har vi en fantastisk möjlighet med H2 Green Steel. Och när när du ni bygger det från början? Precis, mm. när vi börjar det från, bygger det från början så kan vi liksom lägga in eh, mycket kraft på att, att, att bygga den här, de här värderingarna som stödjer då ett starkt syfte, eh, liksom att bygga ett bolag som som är bra för alla de här fem steghållaren som jag pratade om tidigare inklusive då eh, samhället och planeten. Mm, mm. Vad har du för personliga drivkrafter alltså som, som yrkesperson som gör att du har gett in i det här? Eh, nej men Det är, det är väl egentligen två, två saker. Det ena är att, att jag tänker ofta liksom att, att ett uppdrag i, i, som företagsledare så, så är det, att, att, det är lite grann att hålla lägerelden brinnande. Uh, och, och på något sätt se till att du, du kanske skapar ännu bättre förutsättningar för att de som kommer efter dig ska hålla än brinnande i nästa generation att, att de får en, en, en ännu bättre och ännu liksom tryggare eld om man säger så mm. så att, uh, det handlar väldigt mycket om legacy liksom att vad är det du lämnar efter dig att, att lämna efter dig är någonting som du kan vara stolt över uh, och, och som gör då att ditt, uh, liksom, du kan känna det är bekväm och, och, och lugn och trygg när du liksom lämnar. Så att lägga sin både mot bolaget men sen också mot, mot min familj. Jag har två, två unga tjejer som, som är 11 och 13. Jag vill kunna se dem i ögonen när de blir vuxna så att jag har försökt göra så gott jag kunde. Mm. Så det är väl en stark drivkraft för mig personligen. Men, men också att jag tror att det här är receptet för hur du bygger ett framgångsrikt bolag. Mm. Om vi skulle gå lite till här och nu då, vad är det mm. som händer på H2 Green Steel nu och den närmaste tiden? Ja, det händer massor med grejer, mm. det gör det, det är ju ett, hela bolaget är som ett enda stort, gigantiskt projekt, och så samtidigt försöker vi då bygga ett bolag i struktur och så, kan man säga. Mm. Det som händer nu det är att vi jobbar med bland annat vår miljöansökan, mm. för att få den godkänd, för att kunna komma igång med bygget. Det är lite kompletteringar och sånt, eller? Ja, vi lämnade in den precis innan jul. Eh, väldigt positivt att vi faktiskt redan, jag tror det var 13 eller 14 januari, liksom, eh, fick vi första svaren. Mm. Eh, vilket visar på att jag tror det arbete vi gjort under hösten också, att, att jobba med berörda myndigheter, att försöka komma överens med att jobba parallellt. Liksom så att det inte först går det till en myndighet och när de är färdiga går det till nästa, utan kan vi jobba eh, parallella spår. Eh, så jag tyckte vi fick ett bra kvitto på att, att det finns en vilja att försöka jobba på ett annorlunda sätt från, från myndigheterna. Eh, där jobbar vi med kompletteringar på frågor eh, som kommer från Naturvårdsverket, från, från eh, Länsstyrelsen och från Mark och själva. Och, eh, eh, givetvis eh, så eh, vill vi där vara snabba och svara så fort som möjligt. Det så att vi har, ett, ja, så att vi har liksom ett team som i princip har en ambition att försöka svara med vändande post. Och vi försöker förutsäga liksom vad är det är för kompletteringar som vi tror kan komma. Så där lägger vi mycket kraft. Vi jobbar tillsammans med kommunen också. De har ju också eh, eh, ansökningar som inneför eh, för tillstånd då för att göra infrastrukturskorridor och också avtalet. så att det, är, det är väl ett stort parti kan man säga med mycket, mycket kraft och det berör ofta hela organisationen för det kan vara tekniska frågor det kan vara produktionsfrågor det kan vara sociala frågor som berörs utav hela den här utredningen som de Mark och miljödomstolen gör. Vi hoppas att vi kan få en så kallad byggdom liksom som är ett besked redan till sommaren och utifrån det då kunna utnyttja delar av byggsäsongen här nu detta året och göra de första markarbetena. Mm. Som när vi då tar besittning av marken. Just nu är det ju kommunen som har den. Så att det är ett del. Den andra delen är att vi jobbar med försäljningen. Försöka sälja så mycket, egentligen så mycket som möjligt men vi har väl en ambition att kanske försöka sälja någonstans mellan 30 och 50 procent utav vår produktion för att använda det som säkerhet till, till bankerna som ska låna ut oss pengar. Det går väldigt bra. Mm. Eh, stark efterfrågan från olika sektorer. Det är allt från kylskåpstillverkare till biltillverkare till industri, maskiner, byggmaterial, mycket. Mm. Så att, eh, det rullar på bra. Där har vi bra traction. Och sen så jobbar vi med finansieringen med banker som ska låna ut pengar till oss. Europeiska investeringsbanken till exempel. Eh, men också de som vill investera i bolaget. Och det är ofta då investerare som har en väldigt stark hållbarhetsfokus. Mm. Vilket är viktigt för oss. för att, jag menar, ska, vi, ska vi kunna walk the talk liksom och vara det här hållbara bolaget är det viktigt att våra kunder tänker likadant som oss. Våra leverantörer, våra finansiärer, att, att de har liksom samma, samma mindset. Så där jobbar vi också. Sen är det mycket ingenjörer, alltså mycket handlar om att designa fabriken, byggnader, vilken typ av utrustning. Och sen handlar det att jobba med försörjning av alla ingående material kan man säga. Kraften, malmen, det är kemikalier, det kan vara också maskinutrustning som vi ska köpa. Så att, det är väl de, de tunga bitarna kan man säga. Samtidigt då så växer vi. Vi växer och eh, vi börjar fylla på kontoret här uppe nu i Boden eh, vi, vi ser väl att så fort eh, miljöansökan eh, kommer igenom eh, då blir det liksom den här ketchup-flaskan liksom det, då, då kommer det liksom bara smälla till och då, då, då blir det full fart mm. eh, så det gäller att bygga en viss grund och en viss bas redan nu eh, så det är väl det vi håller på vi har också tagit igång ett, ett, ett som ligger kan man säga släpar kanske ett och ett halvt år efter Boden-projektet där vi tittar då på eh, möjligheten att göra något liknande i Spanien och Portugal. Mm. Mm, och det är för att produkterna vi producerar de, de, de liksom, fraktkostnaden gör att det är konkurrenskraftigt bara liksom, inom en viss radie. Men något som kommer också i vårt fall är att, att det handlar också om CO2-avtrycket. Så, så transporterar vi färre långt så, så drar vi på oss för mycket CO2 mm. och därför måste vi titta liksom på hur optimerar vi att leverera till våra europeiska kunder. Men inget av det här kommer till att ske förrän vi har liksom bevisat att vi kan göra det här i Boden. Mm. Det, det är liksom steg ett. Ja. Men det är en hel del som, som ska liksom på plats innan ni kan mm. börja leverera till, till de första kunderna. Det är ju, alltså du pratade om dels råvara, el mm. och, och just olika beslut och att ni, må, ni måste ha rätt kompetens. Och det är mycket, men vilken skulle du säga är den största utmaningen? Um, ja, det är... Jag tror den största utmaningen är väl att uh, få... Uh, uh, eller, jag tror så här att vi har passerat redan punkten att vi känner oss trygga med att det här kommer att hända. utan Snarare handlar det om, om risker för försening. Mm. Så skulle jag nu uttrycka det. Och riskerna för försening kommer nog mer kopplat till eh, att vi får fram infrastruktur på plats i tid mm. eh, så att vi kan börja bygga men också att vi kan få in råvarorna och materialet. Eh, det handlar om eh, att få fram kraften i tid skulle jag säga också. Och det där blir ju någon form av trappa kan man säga där det kommer på efterhand i olika faser och att vi då kan anpassa oss till den. Och startskottet för allt det här är egentligen miljöansökningarna och att så får vi en försening där då skjuts liksom allting annat. Mm. Så det är väl det jag skulle säga, det är snarare liksom att vad där liksom riskerna för för försening som vi försöker då parera hela tiden. Mm. Och där är den en kritisk linje och just nu så är den tillståndsprocessen. Mm. Mm. Just det. Men senaste veckorna så har det pratat ganska mycket även om, om just järnväg och kraftnäten. Och ja, liksom. mm. det, det är, och det är ju viktiga frågor i, i det här. Jag menar, det är infrastrukturen och där är det ju så att eh, vi tar vi kraften till att börja med eh, så är det ju så att då, då behöver vi ju få få kraften inte bara till regionen, och den finns ju i regionen. Det finns tillräckligt mycket kraft för vårt projekt, både nu om fem och om femton år. Men vi måste få fram liksom de två hålen i väggen. Om man säger, och det är två rejäla, stora hål vi ska ha, så därför tar det lite tid. Men där har vi en väldigt bra dialog med Svenska Kraftnät och även med de som äger nätet. Och eh, utifrån det då så, så försöker vi hitta liksom, den här trappan och anpassa vår egen liksom, produktionsstart till det. Eh, och, och det där är ju ett eh, givande och tagande. Eh, så att, men jag, vill säga att dialogen där och öppenheten, transparensen är ju någonting som jag tror vi inte förväntade oss utan har varit mycket, mycket bättre. Mm. Eh, så, så hatten av till, till uh, Svenska kraftnät, att, liksom att man försöker jobba på ett nytt sätt. Mm. Uh, sen så vill vi hela tiden ha lite snabbare och lite mer. Och så där, så det, det är där vi är nu mm. i, i de diskussionerna. Mm. När det gäller uh, järnmalmen uh, så har vi en ambition att ta det från norra Sverige eller från norra Europa i alla fall. Mm. Uh, det, det vore uh, uh, det vore den bästa lösningen utifrån ett CO2-avtryck. Det vore den bästa lösningen för planeten och det vore också en fin lösning för AB Sverige om vi kan lösa det. Det kräver dock att vi kommer lite längre i de diskussioner vi har och en bricka i det spelet är långsiktigt är kapaciteten på malbanan. Mm. Så oavsett vem leverantören blir så är malbanan viktig för oss och då är det hela vägen från Luleå i Boden. Det är också upp längre upp i systemet och egentligen det som behövs långsiktigt är ju dubbelspår mm. från Luleå till Narvik. Men det vi kan börja med är att göra ett antal passerfickor så vi skapar en bättre flexibilitet. Kanske inte så mycket mer kapacitet men däremot så bättre flexibilitet och bättre tillförlitlighet på systemet. Det vi behöver för att gå igång produktionen här nu i Boden i första fasen som är 2,5 miljon ton, det är ungefär ett malmtåg per dag. Mm. Men, men det gäller liksom att, att få det att, att, att funka. Så där har vi en dialog med ett flertal olika aktörer i, i, i regionen. Men vi måste också titta på leveranser av uh, uh, järnmalmspellets uh, från, uh, från andra delar av världen. Mm. Uh, och så jobbar man ofta som, som ståltillverkare. Men också att, att de som levererar malmen har också flera olika eh, upplägg. Så. Mm. så den fasen är vi inne precis i just nu. Eh, så att, och, och det är alltihopa enligt plan. Det, det, det är de frågorna vi ska lösa här nu under eh, de kommande kvartalen. Eh, så att det, inte, att det inte är löst redan? Det är... Nej, det är liksom ingen, nej, det är ingen ko på isen, som mm. vi säger det mm. i Sverige. Utan det, det, är, det ligger liksom enligt enligt plan att vi, vi behöver och alltihopa det är ju, är ju kopplat mot egentligen när vi får tillståndsansökan för det är ju först då vi liksom får ett kvitto på att vi får bygga mm. och det blir i, i sin takt då blir det en förutsättning för att vi ska kunna färdigställa finansieringen med våra banker och med våra investerare och det blir sen förutsättningen för att kunna komma igång och börja bygga och det är först då också ju blir en intressant part för, för att kunna skriva slutgiltiga kontrakt också med, med att kunna köpa in stora mängder kraft eller stora mängder järnmalm. Så att det liksom, det blir, vi ligger helt i tidslinjen. Det, vi. Så att det, är ingen, det är ingen avvikelse på något sätt just nu. Mm. Det det mm. Men du har tidigare sagt kanske slutet på 24 att ni kan börja leverera. Mm. Vad säger du om den tidsplanen idag? Ja, eh, vi, vi säger att vi vill komma igång med den industriella verksamheten under 2024 men börja göra kundleverans under 2025. Ja. Det är väl där vi är nu. Men som jag var inne på tidigare, det är alltihopa lite grann ett rakspel. Mm. Eh, så, så sparar vi en månad här eller där så kan det gå fortare och tappar vi en månad här eller där så kan det gå långsammare. Och det är vissa brytpunkter också som är kopplat till, exempel till bygg, eh, byggtiden då. Eh, och nu tror vi att vi kan bygga året runt men vissa byggmoment kan vi inte göra när det är sträng vinter. Mm. Så, så att lite grann beroende på var försäljningen kommer och när den kommer så har den olika påverkan. Men ambitionen är att kunna leverera till kund under 2025. Mm. Och det är det vi, det är det vi baserar våra kontrakt till. till dem. Mm. Ja. Ja men det är väldigt, väldigt spännande. Mm. Eh, men samtidigt så finns det ju fortfarande mm. vissa som tror att det kanske inte kommer bli någonting. Var, eh, man, man hör i vissa bodensare som är lite så här, mm. ah, men kom, kommer det verkligen bli någonting? De snackar Stålverk 80 och, mm. eh, och man vet inte. Vad säger du till dem? Ja, eh, jag är övertygad eh, personligen eh, och, och hela mitt team som jag tror alla har eh, Liksom lämnat någonting tryggt och kanske säkert för att, att hoppa på den här möjligheten och försöka göra någonting som är svårt. Det vet vi, annars hade det gjorts för länge sedan. Mm. Men vi är alla övertygade om att eh, vi, vi kommer till att lösa det. Eh, det är vi. Eh, och eh, övertygelsen kommer från att eh, ett sånt otroligt starkt gensvar från våra kunder som vill ha den här produkten. Mm. Eh, och de vill inte ha den om fem år de skulle vilja ha den imorgon och de är beredda att betala för det. Så efterfrågan finns där. Förutsättningarna finns att vi har råvarorna här uppe, vi har kraften, vi har kompetensen, vi har platsen, vi har ett fantastiskt samarbete med kommunen. Vi har starkt stöd också regionalt och nationellt, men även i Bryssel. Så det finns alltid de som vill att man inte ska lyckas. Men, men jag tycker det finns så väldigt många som vill att vi ska lyckas och, och det liksom känner vi ett stöd från också. Och vi ser på, på de som vill, vill investera i det här projektet och, och, och finansiera det eh, som då har jobbat med oss i över år och, och gått igenom djupa analyser. Eh, de de liksom räcker upp handen i klartecken. Eh, så att eh, nej, men vi, vi kommer till att lyckas. Det kommer vi göra. Så det kommer till att det här kommer att bli moderskeppet mm. det är det vi vill bygga här egentligen vi vill bygga moderskeppet i Boden eh, och eh, liksom visa att det är möjligt eh, och eh, detta år så kommer det komma liksom störtvis, eh, en, en massa positiva nyheter mm. när tror du att man kommer kunna se det fysiskt och någonting som händer att när kan man när kan också märka att ja men det är någonting här ändå som händer jo men jag tror det är ju eh, det är redan nu så har ju kommunen eh, satt igång med viss avverkning så jag tycker på viss del så kan man se det redan nu i själva Industrial Park eh, området. Mm. Eh, det, är väl, det är väl det, jag tror man kommer till att se mer närvaro från oss här under, under, under våren och sommaren även om när väl beslutet kommer från, från miljöansökan då, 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 då blir det liksom en explosion. Eh, men sen fysiskt när vi börjar se byggnader och sånt här det, det, det tror jag det kommer att bli redan, eh, redan under, under nästa år. Mm. Eh, så att man kommer att se markarbete un, under året eh, men, men de första byggnaderna som börjar komma upp det, det är väl under, under nästa år. Mm. Ja, det är eh. ganska snart det. Ja, det, det, menar, det är ju nästa år i 2023. <laughs> så det, det, är, det, det, är det, det är en tight tidsplan det mm. då. Och då kan man undra varför, varför det, är. det är Om det är kopplat till att att eh, vi har inte tid att vänta liksom. en, en planeten klarar inte av det kunderna vill inte vänta eh, och eh, förutsättningarna finns nu mm. Mm. Eh, och nu du pratar om att ni kommer vara lite mer här men du är, du är här idag eh, och hur ofta kommer du upp hit? Eh, Ja, nu är det nästan väl varje vecka skulle jag vilja säga. Eh, passade också faktiskt på förra helgen att vara uppe här med, med familjen för att visa dem hur, hur vackert och fint det är. De hade inte varit eh, i Boden tidigare. Eh, så att, eh, nej men det blir eh, i princip varje vecka. Eh, mm. Det blir det och eh, eh, vi, eh, dels håller vi på att rekrytera upp folk eh, men, men, men det handlar också om att eh, se till att vi, vi håller en väldigt nära, tajt dialog med, med kommunen. Och, och som jag sa tidigare, det funkar väldigt bra. Men där är, där är liksom många leveranser vi måste göra tillsammans nu under våren och då är det viktigt att vi, vi jobbar tajt ihop. Mm. Ja, det finns väl ett samarbetsavtal mm. mellan er och Bodens kommun som bland mm. annat säger att, att ni, ska vara, ni ska ha ett huvudkontor i Boden eller Sverigekontor i Boden, mm. upp till 100 platser. Vad, vad säger du om det? Jo, eh, alltså vi kommer ju ha ett kontor på fabriken eh, och det är ju kopplat till att vi på site behöver ha närheten utav de som kör liksom själva verksamheten. Eh, det det säger jag själv från min tid på Scania också att det är viktigt att ha eh, ledningen så att inte ledningen sitter på någon gräddhylla utan ledningen sitter i fabriken. Mm. Eh, men däremot för vår övergripande stålverksamhet eh, så, så vill vi ju ha eh, fortsatt närvaro här i Business Park eh, men vi ser också att vi delar kommunens eh, eh, analys att, att för att få ett levande centrum eh, så, så, så behöver vi också vara på plats där på något sätt mm. eh, i, i vilken form det blir och, och hur vi ska göra det det är något vi diskuterar men, men vi vill vara på plats i, i centrum också mm. så då kan man säga att det blir nästan att vi på tre platser mm. uh, och då blir det olika verksamheter på olika platser och, och hur det ska delas upp det vet vi inte men vi har ambitioner av att, att kunna vara en, ja, en mötesplats uh, vi, vi pratar om att kunna vara en plattform för, uh, uh, för uh, mindre bolag som vill ansluta sig till, till vårt ekosystem kring, kring hållbarhet vi vill på något sätt jobba med utbildningsfrågor. Vi vill kunna ha en mötesplats där vi kan visa vad vi håller på att uppdatera med medborgarna i Boden om vad som händer utan att man behöver åka ut på sajt. Så jag tror att vi kommer till att Använda de här tre olika platserna för, för att kunna bygga ett heltäckande system. Mm. Och, och det är någonting som vi diskuterar och lyssnar väldigt mycket på vad KU, kommunerna och säger. Mm, mm. Eh, och du sa tidigare också att ni vill, alltså, en av era stakeholders är väl samhället. Ja, precis. Ja. Ja. Och, och vad tänker ni att ni ska göra för samhället i Boden? Ja, jag tror det, det viktigaste är väl att skapa eh, vi pratar lite grann om att bygga det moderna, brukssamhället. Det moderna hållbara brukssamhället. Så med det menar jag att jobba så integrerat tajt tillsammans med samhället att man är en naturlig del av det. Så när vi planerar och fattar beslut så gör vi det utifrån ett samråd och utifrån en samverkan med samhället. Det, det, det såg jag i skolan från Södertälje. Det, det, det såg jag sätt att man skapar en success. Men jag tror också att man kan titta tillbaka på det traditionella brukssamhället. Vad var det som var väldigt fint med det? och Det var också att man tog hand om alla. Man tog hand om varandra. Man byggde upp ett samhälle som var integrerande och omfamnade liksom sam samarbete. Så det är väl ett område. Det andra är väl att, att, att titta på hur vi Uh, hur vi tänker igenom att skala upp den stora mängden personer som behöver flytta hit mm. när det gäller bostäder. Mm. Uh, och det blir en byggfas när det kommer väldigt mycket folk och så blir det en liksom, fas när vi börjar bygga uh, upp gängar som ska köra produktionen. Mm. Uh, men det är också bygga en, en, en fabrik som, som är modern på så det har inte byggs någon stålverksamhet på 70-talet. Mm. Så jag tror man ska inte ha bilden av att det vi bygger blir liksom det här traditionella som man kanske ser på vanliga stålverk utan det här blir snarare liksom en form av processindustrianläggning. Vi, vi kommer ju ha fullt digitaliserat och automatiserat vi ta, vilket gör att vi vill ha en arbetsplats där du har liksom en balans i gender och där har en balans i, i i, i ålder, men många olika nationaliteter också som, som finns på plats. Mm. Så att det blir liksom ett, ett, ett mångfald i arbetsplatsen och det tror vi också avspelar sig i samhället. Vi tror vi måste satsa på utbildning, inte bara grundutbildningen utan också upskill och reskill om man säger så för att kunna tillgodose behovet. Så att, men sen tror jag också att vi vill vara nära föreningslivet vi vill stötta föreningslivet, vi vill vara nära skolorna och utbildningsväsendet. Vi, eh, vi vill också se, se till att vi eh, ses som en resurs snarare än liksom en belastning. Mm. Det är det. Så mm. att, så. Men kan man tänka sig när det gäller näringslivets mm. utveckling och, och liksom, de, de högre nivåerna, kan en vätgasakademi vara någonting som, som ni pratar definitivt, om? Definitivt, att ha, ha, att ha labbverksamhet här, och ha eh, definitivt. Men jag tror också att, att vi hoppas ju att, att vi skapar en massa restprodukter, väldigt mm. mycket syre till exempel, mycket värme, eh, att, att det kan skapa eh, liksom som ett nav utav andra, både stora och små, hållbara industrier mm. så, som, som växer upp i, i industrial park eh, och, och att det liksom ger ringar på vattnet. Eh, inte både när, bara när det gäller skapa jobb och, och eh, produkter och tjänster utan att det spinner sen mot, mot akademin och utbildningssidan också. Mm. Mm. Ja just det. Mm. Eh, och eh, ja, men, nästa, nästa stora steg då, vad va kan det vara? Nästa stora steg det, det, tror, det är ändå att vi, vi får ett besked på vår miljöansökan eh, och att den kommer eh, lagom till sillen på midsommar ja. eh, senast. Mm. <laughs> eh, och, och då tror jag liksom då, då sätter det igång en, en väldig massa andra aktiviteter mm. så, som, som vi har jobbat och förberett. Så det ser jag som, som nästa steg. Men, men idag senare dag så är det ju att få träffa massa härliga i ikväll när vi har öppet hus. Mm. Eh, så det ska bli kul. Ja, nej, men jag ser fram emot att höra mer om era resa, mm. så, så får vi säkert talas vid fler gånger. Gärna ja, det. Mm. Mm. Men jag får tacka dig så jättemycket för att du kom hit och pratade med mig idag. Mm. Tack. Eh, och så vill jag tacka alla er som har tittat pro på programmet. Eh, vill ni veta mer om den gröna samhällsomställningen så ska ni titta in på bodenext.se. Ni får också väldigt gärna följa oss på Twitter och på Youtube. Jag heter Josefin Wiklund och det här programmet det produceras av Bodens kommun och Boden Business Park. På återseende.